Vi befinner oss på McDonald's i Belgrad, torsdagen den 10, tror jag det är, 10 augusti, det är i alla fall torsdag. Klockan är strax 11 snoret. Vi befinner oss, jag tror det måste vara centrala Belgrad. Och provat på vad McDonald's här i Belgrad har erbjuda och kollat in priserna också. Just några folk som kliv av här. Vi har varit här på lämnat Dragans bil, Saab, för de skulle fixa ventilation plus hjullager. Och sen var vi på svenska ambassaden för att kolla upp mitt puttillstånd så jag kan flyga hem igen nästa onsdag här från Belgrad. Och McDonald's är så lik, spelar av man är. Så här ser vi ut över uteserveringen. Vi satt inne för en stund sedan. Ja, här rakt över har vi något café. Jag vet inte, det kan också vara bostäder. Så det här är det tjusigt. Kan vi inte prata om något mer intressant? Då stoppar vi här och fortsätter sedan när vi går ut och rör på oss och shoppar.